Ja, vi har ju diskuterat under våren tre saker som har varit riktigt heta och det är flockimmuniteten, Sveriges inställning till munskydd och varför testandet dröjde så länge innan det kom igång. Och för att illustrera det här så har vi tagit hit de som står bakom tre av gräven som handlar om det här och jag tänker att vi börjar med Emanuel Karlsten. Ja, du är ju krönikör på Expressen och GP och har din egen sajt där du publicerar en massa material. Och som jag ser det så målar ditt gräv lite grann upp en stor del av pusslet till varför Sveriges strategi blev som den blev. Och du har också haft en intressant metod att jobba med det här genom att begära ut mejl. Ja, varsågod. Ja, det stämmer. Ja. Jag ska förtydliga också att jag är ju då frilans allra mest och har ett kontrakt med Göteborgs-Posten. Men Expressen har jag inget kontrakt med, utan och jag är inte krönikör på heller, utan jag har ju då, som du var inne på, haft en metod som har gått ut på, ja, egentligen att jag satt här i början på pandemin och hade väldigt många uppdrag som hade försvunnit och att jag behövde vara kreativ. Och sen så fanns det väl också någon slags reflex, som det nog gör hos alla journalister när stora händelser kommer, att man bara vill gräva sig djupare och försöka förstå mer och rapportera om det, göra journalistik helt enkelt. Och så att jag hade en gammal Patreon, ska man säga, satsning sen gammalt, där jag bevakade upphovsrättsdirektivet och fick liksom en summa pengar från ett hundratal läsare i månaden då. Och så sa jag, men okej, nu fokuserar jag om det här, nu fokuserar jag på att skriva om pandemin, och vill någon stötta mig att göra det så vore det ju toppen, för då kan jag också kompensera för det ekonomiska bortfall som jag haft på andra saker. Och så har jag liksom publicerat mig då på min egen sajt från egentligen mars då, fram tills nu egentligen. Och där det började liksom med att bara att det fanns en sån enorm flod av information, och att det liksom kändes som att det fanns ett behov av fler som skrev och rapporterade, och att jag liksom hade mina kanaler och liksom saker som jag upptäckte som jag såg som viktiga att rapportera om och fick tips om. Som liksom till en början då kanske mest handlar om, ja, men saker som kanske blev virala och som behövdes bekräftas, eller liksom, ja, någon behövde verifiera helt enkelt om det här var sant eller inte. I början så var det ju alla de här sajterna som dök upp som gjorde grafer över hur corona spred sig eller hur viruset spred sig. Vilka som stod bakom de här, kunde man lita på dem? Så försökte jag verifiera vilka de var och vilka metoder man använde, och att vattnet i Vrendig blev sämre eller bättre, stämde det verkligen, alla de här grejerna. Och så bara fortsatte det där, och det kom liksom ett starkt inflöde av tips, som gjorde att det blev en massa, ja, mer eller mindre avslöjanden. Och så kom det, sen kom det också det här tipset om Johan Giesecke kontrakt, och att man kunde begära ut det som offentlig handling. Och då gjorde jag det och begärde ut kontraktet. Och så tyckte jag att det var intressant, för det verkade liksom inte vara allmänt känt att han faktiskt var kontrakterad av Folkhälsomyndigheten. Och jag tyckte det var ännu mer intressant när jag begärde ut fakturorna också då, och såg att i fakturorna så uppgav han liksom att han tog betalt av Folkhälsomyndigheten för att sitta i Aktuellt och TV4 och vad det nu var för någonting. Och så publicerade det. Och det blev på något sätt starten där då på en insikt av att, ja, shit, man kanske borde använda mer av offentlighetsprincipen i det här. Och jag förutsatte kanske också att det var väldigt många andra redaktioner som gjorde det med, vilket det säkert var. Men jag började begära ut en rad mejl helt enkelt från universitet och myndighet, och började då också långsamt, för det tog så himla lång tid, pussla ihop en bild av just flockimmuniteten då, som du var inne på här. Över vilken roll den hade spelat och hur man hade pratat om det i tidigt stadier, som att det känns som att det har varit en av de mest
känsliga bitarna nästan i hela den här pandemin att prata om det. Och inte minst utifrån ett internationellt perspektiv så har det varit så väldigt känsligt, hela det ordet nästan. Stigmatiserat nästan. Yeah. Så jag ville försöka förstå hur man såg på det, hur man hade pratat om det, och det var ju det som blev resultatet då av det här stora paketet med två delar av Tegnell-mailen som jag då publicerade på min egen sajt, men som också Expressen fick reda på att jag var på väg att publicera. Och då så kontaktade de mig och så sa att de gjorde en sampublicering. Så de sampublicerade samtidigt som jag gjorde det på min egen sajt. Och just Johan Giesecke som du nämnde här, du sa ju också att han är en nyckelperson. Han var ju från början anställd på Folkhälsomyndigheten, och det är han i sin tur som anställde både Anders Tegnell och generaldirektören Johan Carlsson. Så att du målar ju en bild här att han har en liten mentorställning, skulle man väl kunna säga, inför både Johan Carlsson och Anders Tegnell. Att de här mejlen som du fick ut då visar att det kan vara så. Ja, absolut. Det var ju, man kan väl säga att jag försökte dela upp det i två delar. Där jag då i den första delen försökte tydliggöra vad är Johan Giesekes roll egentligen. Vad har han haft för betydelse? Och det var ju liksom allmänt känt att han kallade Anders Tegnell och Johan Carlsson för sina pojkar. Liksom, och att han verkligen hade någon slags tidigare mentorsroll, i alla fall så som han beskrev det själv. Men det var ju därför som det var intressant att försöka förstå vilken betydelse han har haft. Han har ju varit anställd såklart då för länge sedan som statsepidemiolog, men jag tyckte ju att det var väldigt speciellt kan man säga, när man då kunde följa i mejlen i ett väldigt tidigt stadie hur Johan Giesecke hade sån access in till myndigheten, alltså innan han var kontrakterad där, alltså innan han hade någon typ av formell roll. Jag vet inte om det ekar och ser, men hos mig så gör det ibland. Jag pratar på så får vi se vad som händer. Det är ett jätteeko här på mig. Är det bara det hos mig? Nu försvann det igen. Och då, så ett av de mejlen då, så blir det så tydligt att han kunde, innan han var kontrakterad på myndigheten, då komma med idéer eller till och med nästan begära att personal på Folkhälsomyndigheten skulle börja räkna på de idéer och skisser som han hade. Och liksom underchefer, analyschefer gjorde i princip som han sa, och feedbackade också tillbaka liksom till honom resultatet och sådär. Och det var ju speciellt, och det var väl egentligen det som jag ville på något sätt gestalta eller liksom förtydliga och förklara vad Johan Giesecke har haft för roll och vad det har haft betydelse med de här olika anklagelserna om jäv och inte jäv. Och det mest positiva efteråt känns det väl som att för min ambition var egentligen inte att säga det ena eller andra, utan att bara lägga det här är bakgrunden, det här är Johan Giesekes roll, det här är hans betydelse, och så får var och en dra sin slutsats från det. Och för vissa så var det verkligen, det var en axelryckning, för andra så var det som att det var en superskandal på något sätt. Och det var, jag tyckte det var fint att man fick dra sin egen slutsats på något sätt av det där, och att jag bara kunde vara där och liksom förmedla underlag till det helt enkelt då. Ja, och det var ganska intressant också att Johan Giesecke var den första som började prata om flockimmunitet, och att hans uttalanden som han bland annat gjorde för tredje AP-fonden lite kom att singla ner, om man kan säga så, i Folkhälsomyndighetens strategier. Ja, och det var ju också speciellt att han var kontrakterad av AP-fonden och Folkhälsomyndigheten i princip samtidigt, och stod och debattera mot eller för båda två i SVT Agenda. Men absolut, och det var ju som sagt, det var en poäng då att försöka förklara hans roll där. Samtidigt så är just det här med flockimmunitet, och det är väl en poäng med, eller det hoppas jag blir någonting som man tar med sig som läsare, när man
när man ser både den här första och den andra delen av alla de här mejlen mellan dem, att just flockimmunitet är någonting som man ja, men som har kanske blivit onödigt stigmatiserat, som är någonting som alla på något sätt räknar med. Jag pratade med någon epidemiolog som pratade om det som att det är liksom en naturkraft, att det är som att räkna med gravitation för en pilot när de ska liksom landa ett plan. Det är inte så att man säger då att gravitationen är en del av strategin för planet att landa. Det är en naturkraft att räkna med, att det som man har med i kalkylen helt enkelt när man tittar på hur man ska få den här stora plåtburken att landa då. Men det är ju, har ju blivit så otroligt stigmatiserat, och det var egentligen det som du avslutades med också när jag frågade Anders Tegnell också om varför man inte har velat prata om det på samma sätt, att han menar att det låter som att man kalkylerar med död och lidande då på ett väldigt tydligt sätt. Så, ja. Om man vill ha flockimmunitet, då kommer det att medföra, då ska hela befolkningen smittas, och då kommer det medföra att ett visst antal tusen människor dör, och ja, där har man det liksom, det varför det kan bli stigmatiserat, för att det kan uppfattas som att man räknar med att folk kan dö. Jag tänkte, innan vi går över till Micke Grill Pettersson här, så om du kan säga några korta ord om metoden. Var det svårt att få ut de här mejlen? Jag vet själv att det har varit ganska svårt att få ut material från Folkhälsomyndigheten. Var det därifrån du fick dina mejl, eller hur gjorde du för att få ut dem? Ja, jag försöker, men det var väl svårt. Framförallt tog det otroligt lång tid. Och jag är inte någon van grävare, som jag vet att många då som kanske sitter och tittar på det här är. Liksom att jag har jobbat med myndigheter i många år och försökt att kämpa och ta ut. Och så att jag visste, hade inte heller jättestarka referenser kring vad som var rimligt. Och sen är det en pandemi och Folkhälsomyndigheten är väldigt pressad och sådär. Så att jag visste inte riktigt, men det tog ju flera månader såklart. Och jag gjorde det omgångar, jag var inte särskilt effektiv kanske heller. Men sen så gick det tydligt snabbare när jag gick igenom Karolinska institutet och fick ut mejl till Johan Giesecke där. Det gick ju väldigt snabbt, och det var ju väldigt mycket effektivt, och det fick jag ut det som jag kanske inte fick ut via Folkhälsomyndigheten. Vilket de senare menade var ett misstag. Nu så när jag försöker få ut ytterligare mejl via Karolinska så säger de stopp till alltihopa, för att de menar att det var ett misstag att de gjorde det tidigare, för att han är kontrakterad av Folkhälsomyndigheten, och då går det under någon typ av sekretess helt enkelt då. Vilket är speciellt och som man kan diskutera vidare om. Så det kan ju vara ett knep att man inte vänder sig till den myndighet som man tänker är självklart att man ska få ut saker och ting från, utan att Johan Giesecke, han var ju anställd av Karolinska institutet också. Professor emeritus, ja, absolut. Han hade i alla fall en mail där som han använde och som han fortfarande använder. Men tack så jättemycket, Emanuel. Vi går vidare till nästa intressanta gräv här. Och Mikael Grill Pettersson som jobbar på SVT och står bredvid mig här. Alltså ditt munskyddsgräv. Det är särskilt en bild där som jag har fast i huvudet. Och det är när en kvinnlig hemtjänstpersonal går in till en covid-smittad person utan någon som helst skyddsutrustning. Men, och samtidigt så står det en i ambulanspersonalen fullt utrustad med gasmask. Och då ser man ju att det är två världar som möts där. Ja, Mikael, hur börjar det här? Hur började det gräv? Det är en väldigt bra bild. Vi ska ge all cred till SVT i Göteborg, SVT Väst, som var de som hade varit med och fångat det här skeendet i ett dokumentärt reportage om hur man jobbade i Göteborg. Men vi kunde använda det sen när vi gjorde en lite längre, ett längre videoreportage om vår granskning då av hanteringen av skyddsutrustningen. Hur börjar det? Jag tror att vi alla upplevde, Emanuel upplevde tappade uppdrag.
På vår redaktion så upplevde vi att oj, nu är vi plötsligt mitt i en storm här. Vi är vanligtvis en ganska väl organiserad redaktion med ämnesgrupper, rutiner, möten. Ni vet, väldigt många möten. Plötsligt kunde man inte längre ha möten. Det ställde till det väldigt för verksamheten. Och allting var upp i luften. Och jag tror att vi alla... Jag tror att alla redaktioner genomgick någon slags två steg här. Först lägger vi jättemycket resurser på att försöka förstå vad det är som händer. Alltså pandemin, hur ser den ut? Hur står det ut? Hur är liksom IVA-platserna? Alltså sådana saker, hur ser det rent konkret ut? Men sen börjar man också, i alla fall om man har dedikerade grävavdelningar som vi har då på SVT Nyheter, en grävdesk, så börjar man ju då titta också på vad är det vi kan granska i det här. Sen är ju dilemmat med att granska en story som alla andra är på är ju att det är fullständigt omöjligt att komma på en unik idé. Om man tänker en idé klockan 9 så kan man vara säker på att Expressen eller Emanuel har redan publicerat klockan 10. Det hände för övrigt några gånger här. Jag hade gjort så här snabb journalistik kring bland annat de där skyddsmaskerna. Skyddsmasken 90, att räddningstjänster runt om i landet hade börjat be om att få använda skyddsmask 90 som egentligen var förbjuden. Vi hade också gjort stories om ni kommer ihåg, så här, folk som själva hade börjat med 3D-skrivare att skriva ut sådana här plastmasker som eventuellt då inte skulle vara tillåtna. Så vi var lite inne i ämnet. Men så fick vi då... uppgifter om att det var saker som hände på Arbetsmiljöverket. Och det är ju det som är kärnan i vår publicering. Alltså den här myndigheten som ska skydda arbetare, som ska skydda undersköterskor, som ska skydda vårdpersonalen. Hur har de agerat? Och i slutänden så kunde vi liksom efter flera veckors grävande konstatera att jo, på tre viktiga punkter har de backat från sina egna ställningstaganden. De var kritiska mot att Folkhälsomyndigheten ändrade sina rekommendationer. De slog fast i fallet Serafen i Stockholm att det behövs både munskydd och visir. Och till en domstol så var de på väg att skicka ett yttrande om att det räcker inte bara med sånt skyddsvisir. På alla de tre punkterna så har ledningen liksom korrigerat ställningstagandena. För att som de då, det erkänner de ju nu, det har ju kommit fram i mejlkonversationer och så, att de gjorde det för att om möjligt linjera med Folkhälsomyndighetens rekommendationer. Och de gjorde det för att undvika en svår debatt om att myndigheternas budskap skulle stå emot varandra. Varför är det ett problem? Ja, vi tänker ju alla att Folkhälsomyndighetens rekommendationer är viktiga. Jo, men det är ju för att för de flesta av oss i vardagen så betyder Folkhälsomyndighetens rekommendationer en höjning av skyddsnivån. Men här användes det liksom som ett argument för att faktiskt sänka skyddsnivån, att släppa kraven, att istället för att behålla kravet på att alltid ha munskydd så ändrade man sig så att i en skrivelse till en domstol så skrev man att det ska avgöras lokalt inför varje enskilt arbetsmoment om det behövs ett munskydd eller inte. Alltså lokala chefer ute på vårdcentralerna skulle fatta de här besluten. Och det där blev naturligtvis, det väckte enorma reaktioner, alla de här avslöjandena. Inte minst hos personalen, hos facket. Och Kommunal gjorde en JO-anmälan och JO håller just nu på att utreda det här. Du sa att de backade på tre olika tillfällen, märkte ni att de... De backade på tre olika tillfällen. Det som är kontroversiellt med det här, det här är egentligen inte en story om liksom, värdet av munskydd eller inte. Utan det här är en fråga om något så tråkigt som myndigheters självständighet, alltså grundlagar och vår författning och att vi i Sverige har skilda myndigheter som inte ska påverkas av någon annan och inte ens av varandra på det sättet. Vi vet ju alla, Torbjörn kommer in här lite senare inom politiken, så känner vi till begreppet ministerstyre. Det finns en lag som säger att Lena Hallengren får inte säga till Arbetsmiljöverket vad de ska göra i ett enskilt ärende. Den lagen gäller också mellan myndigheterna. Det är därför som det blev extremt känsligt i vårt fall. När vi en dag under den här pandemin, under den här granskningen, så får jag ett mejl där det står att det här har faktiskt varit uppe på regeringskansliet. En av Lena Hallengrens medarbetare har varit aktiv i den här processen. Och jag ringer upp den här personen då som är namngiven i mejlet. Och jag frågar, är det du som har representerat regeringen i den här processen? Och han svarar då, jag vet inte om jag får
säga någonting. Jag hänvisar till pressavdelningen. Så. Och då fattar man ju att det kanske var någonting där. Det visade sig mycket riktigt. Han hade varit delaktig i processen. Han hade då haft kontakter med SKR, Sveriges kommuner och regioner, som ju är den starka arbetsgivarorganisationen här. Och det är ju det här som är på något vis kärnan och det som gör det här väldigt, väldigt känsligt. Kanske framför allt också för en socialdemokratisk ledd regering, att här har vi en arbetsgivarorganisation som då utövar påtryckningar, alltså SKR. Det var det första större avslöjandet i granskningen, var just det att SKR hade kallat myndigheterna, fyra myndigheter, varav Arbetsmiljöverket var en, till ett möte, ett digitalt möte, och sagt att det är ju jättedumt det här att ni håller på olika budskap, ni måste ju ena er. Och några dagar senare, bara under påskhelgen, går de här myndigheterna ut i ett helt unikt utspel för att tona ner betydelsen av det här beslutet på boendet på Serafen. Och det faktum då att en arbetsgivarorganisation kan kalla myndigheter till ett möte, läxa upp dem och få dem att agera för att tona ner sina egna skyddskrav, det är naturligtvis häpnadsväckande, och det var naturligtvis det som har skapat en stor del av de starka reaktionerna här, att det bakom förändringen har funnits påtryckningar. Mm. Påtryckningar för att alla myndigheter och även regeringen då, eller alla myndigheter, ska tala med gemensam tunga, och att SKR hade en roll i det. Ja, det är ju det fina sättet att uttrycka det på. Man kan ju säga också att en annan oro som de hade och som de har varit helt öppna med är ju att skulle Arbetsmiljöverkets beslut, i det här fallet Serafen, stå sig, då skulle det komma ett antal sådana skyddsstopp. Alltså då skulle skyddsombud runt om på äldreboenden i Sverige kunna stänga äldreboenden. Därför att det fanns ju helt enkelt inte munskydd. Och skulle man då kunna få igenom det kravet med hjälp av lagen, med hjälp av myndigheten, då skulle det stängas ett antal äldreboenden. Alternativt skulle äldreboendernas chefer behöva beordra arbete utan munskydd. Och då skulle de i praktiken kunna ställas inför rätta nu när liksom pandemin är över, liksom när pandemin har ebbat ut, eller vad man nu ska beskriva så. Någon gång skulle cheferna riskera att hamna inför rätta. Så att vill man vara mer cynisk, så kan man ju säga att det här också var ett sätt att försöka anpassa regelverket så att inte en massa chefer faktiskt skulle hamna i problem. Alltså det var ett sätt att lösa ett dilemma för kommunerna, som var ett riktigt dilemma. Mm. Ja, hur en sak politiseras, det här med munskydd, det är ju ganska tydligt, eller det finns flera studier som pekar på just att man kan skydda sig från smitta om man har munskydd, och särskilt då att man kan skydda, om man själv är smittad så kan man skydda andra, och det här var ju också prat om man skulle ha visir och munskydd, och om det då finns ett visst vetenskapligt belägg för det, så är det intressant när politiken så att säga tar över och justerar vetenskapen istället för tvärtom. Ja, det kan man ju säga. Vi har ju hört under pandemin så finns alla politiker som får frågor om det här hänvisar ju till att vi följer ju bara myndigheternas rekommendationer. Mm. Så är det ju. Men sen återigen, detta är inte frågan om ifall det var rätt eller fel med munskydd som ligger i medicinskt hänseende, utan det vi har kunnat avslöja, det är hur man inom Arbetsmiljöverket faktiskt först säger att det måste vara munskydd, och sen så backar man tonar ner, man flyttar sin position från det, inte för att deras egna experter hade kommit fram till några nya medicinska slutsatser, utan det sker uttryckligen för att man måste linjera med andra myndigheters budskap. Det säger man, först förnekar man det förstås, men sen så kom det ut de här mejlen som vi har också jobbat väldigt mycket med mejl. Vi har jobbat med öppna källor, dolda källor, skriftliga, muntliga, men mycket av det här har handlat om mejl. Och mot slutet av den här processen så har vi fått ut en stor mängd mejl som idag alla kan begära ut som vill från Arbetsmiljöverket, där det faktiskt framgår i klartext att man flyttade position, och det gjorde man för att man inte ville ha en svår debatt om att man sa någonting annat än vad andra myndigheter sa. Mm. Jag tänker att vi ska släppa in lite frågor här också. Vi har fått en fråga från Helena Löving. Jag är nyfiken på om någon av er har kollat på detta med felaktigt positiva svar. Det talas ju om dåliga testkit, särskilt i Västra Götaland, när man har fått många korrigerade resultat av PCR-test. Det här är ju egentligen helt utanför alla era tre gräv. Och det enkla svaret är väl att ingen kanske har tittat på det av oss som står här och är med på länk.
Ja, jag tänker att vi ska släppa in Torbjörn Nilsson nu som sitter i Östergötland och som har tittat på hur det gick till med testerna. Alltså varför det dröjde så att Sverige fick igång sin testkapacitet. Och att du har kartlagt också hur olika myndigheter och politiker har dragit åt olika håll. Och vad ska man säga, vilka som har stått i ändan av de här dragkampssnörerna som vi kanske inte visste riktigt från början och hur det har inverkat i var resultatet så att säga har hamnat till slut. Ja, var det en någorlunda vettig beskrivning, Torbjörn? Ja, men det var det nog. Det här är ju en artikel som jag skrev tillsammans med Maggie Strömberg som publicerades i maj i Expressen. Och vi gjorde väl egentligen två olika liksom, pandemiartiklar där en period. Och möjligen, jag kan återkomma till det sen, så tycker jag att den andra hade en mer grävande karaktär än den här artikeln egentligen. Men den här artikeln kom egentligen av att vi gick runt och funderade varför säger företrädare på riksnivå, politiska företrädare på riksnivå, att man vill ha testkapacitet. Och så händer ingenting. Det gick ju liksom 6 veckor egentligen från att det där blev en stor fråga liksom nyhetsmässigt och politiskt att det här borde göras till att någonting överhuvudtaget rörde sig praktiskt i processen. Och under pandemitiden där i början så var vi ju annars vana på alla håll i samhället att saker och ting rörde sig ovanligt fort, ovanligt enkelt politiskt. Det fanns liksom från början en borgfredstanke och sådär. Och så var ju också miljön och bakgrunden när vi började dra i det här att det fanns politisk borgfred, testfrågan existerade men inte liksom som en stor fråga utan mer i de sammanhang där man tittade på vad Folkhälsomyndigheten gjorde och mer i den där diskussionen av den kritiska forskargruppen som var kritisk mot Folkhälsomyndigheten och så. Inte som en jättestor politisk fråga. Och vi, ja, jag vet inte om jag ska gå in på metod direkt eller om jag bör berätta någonting av vad vi kom fram till. Men det här är ju ett klassiskt ringjobb, skulle jag säga. Det är ju mest av allt en utredning. Varför, hur har det här gått till? Varför har det blivit som det har blivit? Så vi ringde ju. Alla identifierade alla aktörer, ringde alla aktörer, såg till att alla aktörer pratade med oss. Gav oss inte om de inte pratade med oss. Erbjöd bakgrundssamtal, anonyma samtal. Ringde tillbaks för att kontrollera när vi hade kommit fram till mer. Och till slut så fick vi fram en bild som vi bedömde var rimlig av vad det var som hade hänt. Vad var det som hade hänt då? Vi kan ju börja med att vi kan hoppa fram en liten bit i skeendet kanske. Först var det ju som du nämnde att alla politiker var väldigt överens och samstämmiga. Men sen kom Ulf Kristersson och ställde sig lite utanför och började trycka väldigt hårt på det här med tester. Ja, men alltså det vi kom fram till och som vi... Det är ett antal mindre findings tycker jag i den där texten och några större. Till en större så är väl att... Alltså svaret på frågan varför tog det så lång tid finner ju vi att det handlar om att Folkhälsomyndigheten inte riktigt ville ha någon omfattande testkapacitet. Och att regionerna, åtminstone en del av regionerna, inte ville ha någon omfattande
testkapacitet. Och detta av lite olika skäl. För Folkhälsomyndigheten i grunden av att man hade valt en strategi där detta inte var en viktig del och därför koncentrerade sitt engagemang till annat. Och när liksom det blev nyhetsmässigt och politiskt intressant att prata om tester så höll man mest tyst och gjorde det man liksom fick uppdrag att göra av politiker, men inte så mycket mer. Från regionerna så handlar det om att man faktiskt inte förstod den strategi som Folkhälsomyndigheten hade tagit fram på regeringens uppdrag. Och också att man faktiskt inte var helt intresserade av att ägna sig åt detta med ökad testkapacitet. För man tyckte man hade andra saker att göra under den här pandemin. Och för att man inte upplevde i den vardag som man var i. Och alltså tyckte att man befann sig betydligt mycket närmare än partiledare och rikspolitiker. Att det här var ett problem som man hade som behövde lösas med utökad testkapacitet. Man hade fullt upp med sina IVA-platser och sin liksom sjukvårdspersonalkapacitet och så vidare. Det var det man liksom svettades över. Och det här andra brydde man sig inte så mycket om. Och då förelåg ju en ganska stor diskrepans. Inte bara mellan moderatledarens stora påtryckningar för att få fram en ökad testkapacitet och få det uppsnabbat. Utan också diskrepans gentemot socialministern som ganska direkt efter att Ulf Kristersson började tjata om det här hakade på samma sak och sa vi måste ha detta. Det här var ju, och det tyckte jag var lite konstigt att det inte riktigt hade kommit fram så tydligt för en vår artikel att det här var ju en av de få saker där regeringen faktiskt gav Folkhälsomyndigheten i uppdrag att göra något särskilt. Inte att det var ett förslag som kom från Folkhälsomyndigheten som regeringen sen klubbade. Utan det här var ju ett initiativ från politiker. Inte ett initiativ från expertmyndigheten. Och till slut då, när veckorna gick och när tiden gick, så blev ju den här diskrepansen tydlig. Att det lät som att nu ska det här ske, men alla var inte med på båten och därför skedde det heller inte. Det är ju lite intressant när det för en gångs skull, men när det gick vägen från politiker till Folkhälsomyndigheten till regionerna, då var det svårt att få någon verkstad helt enkelt för att både regioner och det fanns olika viljor på Folkhälsomyndigheten också. Mm. Ja, det tyckte jag var en spännande, ganska liten finding som vi inte gjorde så mycket med. Dels för att vi inte hade kapacitet och sen hamnade lite utanför liksom storyn som sen skulle skrivas. Men det är att tjänstemän och politiker som vi pratade med, åtminstone ett par, tre stycken, som hade mycket kontakter med Folkhälsomyndigheten, betonade vid flera tillfällen att det finns inte en linje på Folkhälsomyndigheten. Och det tycker jag egentligen är journalistiskt väldigt intressant och snuddar delvis vid sånt som kommer fram i det jobb som sen Emanuel gjorde. Diskussionen under pandemin kring Folkhälsomyndigheten politiskt och så där har ju varit väldigt mycket. Det här tycker Folkhälsomyndigheten och det här tycker de här 20 eller hur många de är kritikerna. Och där är liksom, här är pajkastningen eller diskussionen, välj valfritt ord. Men jag har varit nyfiken på, och vi kom inte hela vägen i det här jobbet tycker jag, på liksom relationen mellan departementen, politikerna och Folkhälsomyndigheten. Och där tyckte jag att det var en ganska intressant liten sak att från politiskt håll så uppfattar man inte att det så att säga finns en linje i den här frågan, och det har också rört andra, så den större liksom strategidiskussionen. Att det har funnits en linje på Folkhälsomyndigheten utan flera. Som någon sa, det beror på vem man pratar med. Det beror på vem man ringer på Folkhälsomyndigheten. Vad liksom linjen är. Och alltså så, ja, lägger man ihop 1+1 här så borde det finnas en mycket intressant berättelse som någon kan göra om de interna
olika åsikterna på Folkhälsomyndigheten. Ja, Micke, varsågod för det utlägget. Du här ja. Åt det olika... Ja, nej, men jag tycker det är väldigt intressant det du säger, därför att det är det någonting som förenar de här tre granskningarna och som kanske är förklaringen också till att de har fått genomslag är ju att detta är ju granskningar som på något vis har testat gränsen för konsensus. Alltså om ett helt land ställer sig i givakt och alla ska följa samma linje, oavsett om du är Arbetsmiljöverket eller Folkhälsomyndigheten eller om du är regeringen eller om du är opposition eller någonting, så vet vi ju egentligen, om vi inte bara är rapporterande journalister utan om vi vill granska orden mot verkligheten och kolla vad som händer bakom kulisserna, så vet vi ju att det finns konflikter där. Och att hitta de konflikterna, det gör man inte genom att ringa en presssekreterare och fråga, hej, är ni jätteoense med den andra myndigheten eller inom myndigheten? Det gör man genom att bedriva grävande journalistik och ta reda på vad som händer bakom kulisserna. Jag skulle säga, det finns två saker som enkla råd som jag tycker att nästa gång som det krisar i Sverige och vi hamnar i det läget att alla tycker att liksom, vi får någon person som ska styra över alltihop. Håll huvudet kallt. Alltså vi ska inte, vi måste tänka, okej, även om vi idag tycker att det här är så viktigt så att vi till och med ska skriva i våra artiklar att det är viktigt att följa myndighetens rekommendationer, så ska vi tänka var någonstans finns skärningspunkterna här. Rent praktiskt, börja direkt att begära ut de här mejlen. Emanuel till exempel har ju varit väldigt snabb med att begära ut mejl och det var ett av skälen till att han var snabbast med att ta fram de här nyheterna också. Vi vet att på till exempel regeringskansliet så rensar de ju mejl väldigt ofta. Inne på Arbetsmiljöverket gick de ut med uppmaningar till folk om att rensa mejl. Där har vi ett litet vapen, skulle jag säga, som blev en del av vår story. Och det är att faktiskt Riksarkivet ganska tidigt under den här pandemin gick ut med instruktioner till samtliga svenska myndigheter om att faktiskt behålla mer, spara fler mejl, diarieföra mer, se till att inte rensa, just för att vi som samhälle, forskare, journalister och så vidare i efterhand ska kunna pröva besluten och se hur folk faktiskt tänkte. Jag ställde frågan till Arbetsmiljöverket om de hade implementerat de här rekommendationerna från Riksarkivet. Det hade de inte gjort. Sen återkom de 3 veckor senare, hade de faktiskt gjort det, och det var då vi fick ut de här jättemånga mejlen också. Så det är ett litet tips till alla grävare där ute. Hänvisa till att Riksarkivet faktiskt har sagt att ni ska spara mer nu under krisen och pandemin än vad ni gör i vanliga fall. Ja, det kan ju vara kanske ett sista tips till alla grävare där ute att hålla koll på Riksarkivet och alla de små guldkorn som kan finnas där i sanden bland alla dokumentflöden. Nu är det dags att avsluta den här punkten. Jag får tacka så jättemycket alla som lyssnade. Tack för att ni var med på DigiGräv. Hej då!